Ovanför varuhusets ingång hänger en klocka. Ett stort utomhusur. Stadens invånare känner till den och älskar den. Den visar tiden och folk stämmer träff under den. Alla gillar klockan, vissa så mycket att deras barn fått namnet Klockan. Men en förfärlig dag. Strax före jul hade den älskade klockan stannat. Inte en visare rörde sig. Stadsborna var förfärade. Du kan inte göra så här, klocka, var det någon som ropade. Klockans maskineri hade inte fallerat en enda gång på mer än en miljon år. Inte ens på istiden, då mammutarna hade den som piltavla. Folket samlades kring klockan som inte gick. Många stod tysta, mållösa och gapade. Andra ropade på reparatör. En urmakare dök upp för att undersöka klockan, men han bara skakade uppgivet på huvudet. Det fanns inget att göra. Det var inget fel på klockan. Den bara inte gick. Alla kom för att se på klockan. Journalister, poliser, ambulanser, brandkårar och världens förnämsta klockpsykologer. Men inget hjälpte. Regeringen och presidenten utlyste kristillstånd. Folk hade helt tappat julstämningen. Någon eldade upp sin julgran och mumlade. Det känns inte som jul. Alla hoppades. Oj, om bara någon skulle kunna göra något. I varuhusets leksaksfönster följde pojken Petter, Tobbe Turbobil och dockan Malla med uppståndelsen. De var också bekymrade och fattade ett modigt beslut. Någon måste ta sig in i klockan och se vad det var som fattades. Det måste vara något urmakaren missade, men klockan var väl bevakad. Polisen hade isolerat klockan och släppte ingen i närheten av den. De behövde en skenmanöver för att lura polisen. Den modiga dockan Malla hoppade på Tobbe, turbobilen och susade i högsta fart förbi polisen. Titta, jag kör utan händer, ropade hon och fick polisen efter sig. Medan polisen jagade bilen passade Petter på och hoppade upp bakom klockan och öppnade den med en skruvmejsel. Petter slank in i urverket och såg sig omkring. Maskineriet stod helt stilla. Petter petade lite på det. Då grymtade urverket förargat. Ut härifrån du din snorvalp! Men Petter lät sig inte bekommas. Utan frågade lugnt. Vad är det med dig? Först ville inte klockan svara. Men muttrade till sist. Jag har aldrig ledigt. Och nu är jag trött. Jag är helt slut. Och alla tror att det är så lätt att vara klocka. Men vet du vad, valp? Det är det inte alls. Jag är ett barn och ingen valp, svarade Petter bestämt, men klockan fortsatte utan att lyssna. Det är ett tungt ansvar att hela tiden se till att ingen försenar sig. Och brast i gråt. Tobbe Turbobil och dockan Malla hade under tiden vilselett polisen och klättrade in i urverket det med. Jag vet, sa Malla när hon hört klockans klagan. Du behöver semester. Klockans maskineri lyste upp. Det skulle vara topp. Ben, tänk om jag kunde åka till Lappland och hälsa på julgubben. Petter, Malla och Tobbe såg på varandra. Det här skulle nog gå att fixa. Malla och Tobbe tog sig ut och susade upp till varuhusets resebyrå. Där ordnade de biljetter för en veckas semester i Lappland. Klockans maskineri hoppade på flygbussen och ropade glatt att han skulle ha med sig souvenirer till dem alla när han kom tillbaka. Under tiden fick Petter, Malla och Tobbe sköta om urverket. En vecka senare, klockan återvände utvilad och på gott humör från sin semester. Han hade fått träffa julgubben och hade hela väskan full med gåvor. Folk tittade glatt på den pigga klockan och kände att julstämningen hade återvänt. Alla önskningar uppfylls.